Titta på den här. Det bästa tipset jag har i de spanska områdena är att besöka El Boquetillo, om jag kan uttala det korrekt då. Det står längst ner här, ska vi se. Boquetillo, zona comercial. De vårdar mycket på det här med att man ska handla lokalt i det här området. Så de här skyltarna här sitter uppe för att liksom signalera att handla lokalt, åk inte till de stora kedjorna, stöd din lokala affär. Men det jag tänkte tipsa om när man ändå ska ge sig in i de här spanska områdena är det här stället till bakom mig. Det är röstat, det heter ju då Geladeria Caramello. Står där. Men det har blivit framtaget som, eller det står någon skylt utanför, vi hört det förut, Spaniens bästa chokladglass. Så då finns det ju inget att snacka om. Spaniens bästa chokladglass ligger där. Jag visar på kartan var det här ligger. Men precis mitt emot det så har man också en väldigt härlig fiskrestaurang som heter Repipi, om jag minns rätt. Ja, Repipi. De har öppet just nu. Nu är det ungefär lunchdags. Klockan är väl 2, 1 kanske. Men de har även öppet på kvällen. Då brukar det vara fullsatt där. Det finns ju lite andra ställen här som hamburgerbar, café. Och sen, ja, här går jag nu bredvid ett gäng höghus här. Då är det bara en butik mitt uppe i alltihop istället för en lägenhet. Men det är lägenhetshus här som ligger. De ser ut så här bakifrån. Här alldeles runt hörnet så kan man då springa in i massa konstverk. Det här området heter Paseo de los Murales, muralmålningsgatan. Som ni då ser bakom mig här. Här har vi en av de bättre med en härlig gammal kvinna. Och och en av de sämre precis bredvid. Nej men skämt åsido, det är olika målningar på varenda kortsida på den här stället. Och under det så har de satt upp, under varje där, den lilla plakatet där, så finns det information om artisten som har gjort det. Här heter artisten El Alfil och konstverket heter A Sea in Your Eye. Eller In Your Eyes kanske det var. Här ser ni. Det är vackert. Så det här är lite häftigt att gå och ta foton på. Så gör ni det, eller går hit och tar lite foton och lägger ut det på Instagram, så tagga gärna oss, så vet vi att det var en bra tips. För det är kul att höra om tipsen går igenom rutan så att säga. Om ni tycker sådana här tips är roliga att höra, så sätt gärna en tumme upp på videon så den kan spridas till fler. Så kollar vi vidare här nu. Här har vi 2 konstverk till. Men jag ska inte visa er alla konstverk. Det finns ett konstverk här som är med i omröstningen, eller om det redan var utsett till en av världens 35 bästa konstverk, väggkonst, street art helt enkelt. När man kommer runt hörnan här borta sen, jag ska visa, det är 2 gator man kan gå upp och ner. Det finns en liten karta i början här, precis bredvid Elola som är fotbollsplanen som ligger där. Det är där hela det här området ligger. Så jag tycker att när man har gått runt de här 2, man ska gå dem strategiskt då. Ni ser ju hela vägen bort här, massa härliga konstverk. Och nu snedde jag över till snedgatan innan där. Men när man kommer längst ner mot vägen, Avenida de Michas som ligger precis längst ner, då finns det en liten härlig bar där man kan köpa en öl och en tapa för typ 2 euro. Här är ju en av mina favoriter. Titta på den här. Ja, det är nice. Jo, när man kommer i slutet på den här gatan, när man har sett den här barnet med båten och man har stora saluhallen som ligger här. Bar Nadja ligger här. Den kanske är öppen då när man är här. Men längst ut här framme så finns det ett ställe. Ett ställe som heter Café Fusion. Och här kan man då få massa goda maträtter precis längs med den något livliga gatan Avenida de Michas. Men så mitt tips är att gå hit och sätta sig. Nu har de frukost här. Sen har de lite erbjudande. 3,50 för någon fisk här. Och lite maträtter helt enkelt. 3,50. Det är ganska bra.
Ja, de har massa bra erbjudanden här och det är precis mitt emot en farmacia om man känner igen sig och letar efter det här stället. Men som sagt, hitta den här färgglada byggnaden och sväng upp, rakt upp och hitta Paseo de los Morales. Tack så mycket för att ni har tittat. Ha en fortsatt trevlig dag. Vi ses i nästa film. Puss!